Låt oss be. Kärlekens Gud, som låter denna heliga natt upplysas av det sanna ljuset, hjälp oss som vandrar i mörkret att se ljuset från din sons krubba och tillsammans med änglarna bära bud om fred på jorden för Jesu Kristi skull. Amen. Tysta nattens timmar strålar från Betlehem ett härligt sken. På himlafästet sig utmålar ett underligt stort men vackert gudasken. I hedna landen syns en stjärna, vad undlig syn den båda tar. De vise männen ville gärna den stjärnan följa tills den stannat var. Det var tre män av Österlanden som denna stjärnan efterföljt. Vandrat har till detta landet där himlens ljus för dem ej var fördöligt. När de en längre tid har vandrat till Betlehem de vunnit fram, de ej sin långa vandring klandra, ty nu de funnit haver frälsare. Nu börjar de att Herren prisa och sedan giva honom skatt. Vi därför alla bör beprisa vår frälsare. Jag läser ur profeten Jesajas bok. Natten ska vika där ångest nu råder. Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga. Du gör glädjen stor. Det gläds inför dig som man gläds vid skörden, som man jublar när bytet fördelas. Oket som tyngde dem, stången på deras axlar, förtryckarens piska bryter du sönder, som den dag då Midjan besegrades. Stöven som bars i striden och manteln som fläckats av blod, allt detta ska brännas, förtäras av eld. Ty ett barn har fötts, en son är oss given. Väldet är lagt på hans axlar, och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fredsförste. Väldet ska bli stort, fredens välsignelser utan gräns för Davids tron och hans rike. Det ska befästas och hållas vid makt med rätt och rättfärdighet, nu och för evigt. Herren Sebaots lidelse
ska göra detta. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Läser Hebreerbrevets första kapitel. Många gånger och på många sätt talade Gud i forna tider till våra fäder genom profeterna. Men nu, vid denna tidens slut, har han talat till oss genom sin son, som han har insatt till att ärva allting, liksom han också har skapat världen genom honom. Och han som är utstrålningen av Guds härlighet och en avbild av hans väsen och som bär upp allt med kraften i sitt ord har renat oss från synden och sitter på majestätets högra sida i höjden. Han har blivit lika mycket mäktigare än änglarna som det namn han har fått i arv är för mer än deras. Ty aldrig har Gud sagt till någon ängel: du är min son, jag har fött dig idag. Eller: jag ska vara hans fader och han ska vara min son. Och när han låter sin förstfödde son träda in i världen säger han: alla Guds änglar ska hylla honom. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Upplyft era hjärtan till Gud och hör julnattens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem: "Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba." Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Herre, åt Gud i höjden, och frid på jorden bland människor som Gud älskar. Hedar som på fälten hattar, säg att han i har sett. Änglar hörde vi berätta om det förfärd som har skett. Glorie, in excelsis Deo. Glorie.
När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sa herdarna till varandra: låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Så lyder julnattens heliga evangelium. Lovad var du, Kristus. Profetens ord om att natten ska vika där ångest råder. Att det folk som vandrar i mörker ska få se ett ljus. I vårt land, och som jag själv ofta tänkt mig år efter år, är det lätt att associera till julnatten och mörkret som råder i december i Skandinavien. Men när profeten först uttalade dessa ord och när en gång ett folk fick lyssna till denna profetian, var det inte i första hand den sortens kanske lite mysiga mörker som det handlade om, utan om det mörker som tränger sig på inifrån i form av rädsla
och kanske dödsångest. Profeten ska ha sagt detta i ett sammanhang där krig hotar och starka makter tränger sig på runt omkring. I vårt land har vi vant oss inte bara vid att julen äger rum i december och att det är mörkt så här dags på dygnet. Vi har också vant oss vid att själva ha det förhållandevis bra. Vi har inte varit utsatta för krigshot på det sättet som det folket som först fick höra profetian. Vi är inte heller utsatta för förföljelser eller liknande. Men det år som nu har gått har blivit ett år där mörkret har gjort sig påmint på ett nytt sätt. Ett hot mot oss alla. Ett hot mot tryggheten. 2020 har fått bli omplaneringarnas år. Och alla frågor om hur länge dessa restriktioner ska gälla har fått besvarats med att det vet ingen. Att inte veta blir en grund för oro. Hela världen är utsatt för detta samtidigt. Och vart vi än vänder oss i världskartan möter vi samma hot och samma oro. Plötsligt är också vi drabbade av denna oro. I många familjer har hotet fått bli högst påtagligt på många olika sätt. När mörker hotar ropar profeten: natten ska vika. Det folk som vandrar i mörker ska få se ett ljus. Livet är som en vandring. Och i allra högsta grad påminns vi om att denna vandring inte alltid är ljus. När vi läser i bibelberättelser kommer vi också många gånger att kanske något överraskas av att i de tillfällen när Gud griper in sker det ofta i samband med en natt. En del kanske kommer ihåg drömmar som en del har haft. Patriarken Jakob drömde om en trappa eller en stege vid en natt då Gud på det sättet påminde om sin närhet. Patriarken Jakob fick faktiskt brottas med Gud själv om natten. Johannes av Korset, en munk på 1500-talet, talade om själens natt, själens dunkla natt, och menar med det ett tillfälle i livet, eller kanske flera tillfällen i livet, när Gud tycks helt frånvarande. Där den som är van att bedja, van att vila i Guds famn, plötsligt inte märker av Guds närvaro på något sätt. Gud är frånvarande. Den ständigt närvarande är frånvarande. Då är det natt i själen. Så leds vi nu här i natt fram till berättelsen om Jesu födelse. En födelse av ett barn som förändrar allt i den familj barnet kommer in i. Men i detta fall ett barn som förändrar allt för alla familjer, för alla människor, över hela jorden och i alla tider. Herdarna fick ett tilltal direkt av änglarna och skyndar iväg till födelseplatsen som visar sig vara ett stall. Där förundras alla närvarande, får vi läsa, över det som herdarna berättar. Allt förändras, inte bara för den lilla familjen.
Gud griper in om natten. När det tycks som mörkast, kanske när vi minst anar, griper Gud in. När livet är tungt, när det går oss emot, när Gud tycks frånvarande, när smärtan tilltar, börjar ofta samma fråga ställas: var är Gud i allt detta? En fråga många har ställt genom seklerna. Jag vill påstå att svaret finns i julens evangelium. Varje gång vi frågar: var är Gud? Hör vi svaret ropas från krubban, från herdarnas äng: Gud är här, inte långt borta från någon enda av oss. Gud är här, mitt ibland oss. Gud griper in. Gud har kontroll. När Jesus föds, när Jesus börjar vandra, när Jesus samlar lärjungar, när Jesus botar sjuka och gör underverk, när Jesus undervisar, men också när Jesus lämnar sina lärjungar och lovar att en gång komma tillbaka, så griper Gud in och visar att Gud har kontroll. Gud är närmare än vad du tror. Gud är mitt ibland oss, och det får vi lära oss i en krubba av herdarna som fick höra det av änglarna i sången. Thank you.
Jag tror på en enda Gud, allsmäktig fader, skapare av himmel och jord, av allt vad synligt och osynligt är. Och på en enda Herre, Jesus Kristus, Guds enfödde son, född av Fadern före all tid, Gud av Gud, ljus av ljus, sann Gud av sann Gud, född och icke skapad, av samma väsen som Fadern. På honom genom vilken allting är skapat, som för oss människor och för vår salighets skull har stigit ned från himmelen och tagit mandom genom den helige ande av jungfrun Maria och blivit människa, som och har blivit för oss korsfäst under Pontius Pilatus, lidit och blivit begraven, som på tredje dagen har uppstått efter skrifterna och stigit upp till himmelen och sitter på Faderns högra sida, därifrån igenkommande i härlighet till att döma levande och döda, på vilkens rike icke skall vara någon ände. Och på den helige ande, Herren och livgivaren, som utgår av Fadern och Sonen, på honom som tillika med Fadern och Sonen tillbedes och äras och som har talat genom profeterna, och på en enda helig, allmänlig och apostolisk kyrka. Jag bekänner ett enda dop till syndernas förlåtelse och förväntar det dödas uppståndelse och den tillkommande världens liv.
era hjärtan till Gud. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Ty så älskade du världen, att du lät din son bli människa för vår skull. I honom är vi ditt folk, frälsta från mörkret till ditt underbara ljus. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Vi prisar dig för allt vad du gör och vill. Du har skapat oss alla, var och en med sina gåvor. Vi tackar dig för att du har gett oss den största gåvan av alla, din älskade son, Jesus Kristus. Han kom från dig och blev en av oss. Genom honom blev vi förenade i dig. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt då och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min påminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Ber dig Gud, sänd din ande över oss och dessa våra gåvor, så att när vi äter brödet tar emot Jesus Kristus. Vi lovar dig nu och alltid. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp.
så är vi fastän många en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Och bodde bland oss, och vi såg hans härlighet, en härlighet som den enda sonen får av sin fader, och han var fylld av nåd och sanning. I julnattens mässa är kryptan vår födelsegrotta. Vi vandrar hit tillsammans med herdarna för att skåda undret som skett. Hela kosmos herre tar gestalt i ett barn. Gud själv kommer oss nära i det nyfödda barnet. Kristus delar våra liv, går in i vår kamp och vår oro. Ordet som skapat allt som är till blir kropp, utgiven för oss. Ljuset lyser i mörkret, och mörkret har inte övervunnit det. Vi sträcker fram våra händer och tar emot Kristus i nattvardens sakrament, utgiven för oss.
När vi vandrar till kryptan vandrar vi också till vårt eget inre. Kryptan är domkyrkans innersta rum, dess hjärta. En bild för vårt inre. Också ditt hjärta är en plats där Kristus vill födas. Thank you.
Vi har tagit emot Herren Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss bedja. Herre vår Gud, vi lovsjunger och ärar dig för att din son föddes i världen och blev människa som vi. Vi tackar dig för mötet med honom i nattvarden och för hans närvaro i våra liv. Hjälp oss att återspegla hans kärlek i världen. Amen. Thank you.
välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så vill jag önska er alla en riktigt god jul. I wish you all a Merry Christmas.